såsom i himlen. Thank you.
om att få finna ny kraft. Och det är inte bara hjältinnor som behöver återhämtning. Det behöver vi alla. I förhoppningen att vi alla här då och då ska få andas helt lugnt, sjung i kören, slut dina ögon. Thank you.
vår 2022. Vi är rädda. Vi tittar på livet med lite andra ögon. Alla vill och försöker hjälpa till på något sätt. Sofia Svensson har gjort det hon är mycket duktig på. Hon har gjort musik om vår vanmakt och vår rädsla. Hon har skrivit nästa sång som heter Ber om fred. Thank you.
ursprungs folk besitter mycket visdom. De har lärt sig tolka naturen. De ärver kunskapen om hur man skyddar sin miljö. Att inte ta från jorden mer än man behöver. När indianflickan i Disneys film Pocahontas träffar den engelske kolonisatören John Smith har han kommit till hennes land just för att gräva guld och tjäna pengar. Hon försöker förklara naturens kraft för honom. Men han som, låt oss erkänna det, är blond och vacker men lite korkad, lyssnar men förstår inte. Pocahontas färger i en film. Du har sett så många platser, jag visste. Du vet.
Vi i Sverige har egna hjältinnor som tagit till sin uppgift att skydda jorden och miljön. Unga Greta Thunberg, hon med flätorna, säger beska sanningen och drar sig inte för att anklaga oss vuxna, för att beröva henne och alla unga deras framtid. Hon har lockat människor över hela världen att manifestera och markera. Jag tänker att sådana som Greta ger världen hopp. Kören ska nu sjunga Lena PH:s Du är aldrig ensam. Många av våra mest omtyckta psalmer, ja, mer
på en av trädets grenar. Jag har hälsat på henne där. Och även om hon har vikt upp dem i en lite mer konstfärdig och vuxen frisyr, så är det ingen tvekan om att hon har flätor. Nu ska ni snart få höra den kanske mest kända psalmen, och kören ska sjunga den så som Lina Sandell skrev den, med begreppet moders hjärta. Så det är så. Och då får ni gärna sjunga med i andra och tredje versen på psalm 249, Blott en dag. Men först en älskad sång av Marie Fredriksson. Jag vill känna tro, jag vill känna morgondagarnas här i lugn och ro.
Ibland kommer det från något oväntat håll, något som verkligen förbättrar och förändrar. Så var det med vår sista sångs hjältinna. Som en skimrande liten pärla från Mellanöstern rullade Lale in i Sverige. Hon kom, hon skrev och hon sjöng. På svenska, men ändå på ett eget språk. Och alla de sångerna har vi fått. Hur underbart är inte det? Thank you.
Kvällens konsert har inte kostat något i inträde, men kören och jag vill uppmuntra er åhörare att på er väg ut skänka kollekt till ACT, Svenska kyrkans kampanj En hundradel för världen. När världen ropar så kan vi inte sätta oss själva framför vår nästa. Coronapandemin, följderna av kriget i Ukraina och klimatförändringarna handlar om liv. Under många år har vi i Sverige kunnat enas om att ge en hundradel av våra gemensamma resurser som bistånd, oavsett vad som har hänt i vårt land och i vår värld. Och vi värnar därför om att det statliga biståndet fortsatt ska uppgå till en hundradel av bruttonationalinkomsten. Samtidigt kan den statliga delen inte ensam åstadkomma all nödvändig förändring. Enskilda människors engagemang och gåvor är av högsta vikt för att organisationer som ACT, Svenska kyrkan, ska kunna utföra sitt arbete i plötsliga katastrofer såväl som i långsiktigt utvecklingsarbete. Det går fint att lämna kontanter på vägen ut, men ni kan även ge en gåva via Swish 912 23 9 0 0 1 2 2 3. Kören kommer strax att bjuda på ett extra nummer, Sofia Svenssons När allt det här är slut. Men först vill jag avsluta med Karin Boyes dikt Aftonbön. Ingen stund är som denna, kvällens sista tysta timma. Inga sorger längre bränna, inga stämmor mera stimma. Tag då nu i dina händer denna dagen som förflutit, visst jag vet, i gott du vänner vad jag hållit eller brutit. Ont jag tänker, ont jag handlar, men du läker allt och renar. Mina dagar du förvandlar så från grus till ädla stenar. Du får lyfta, du får bära. Jag kan bara allting lämna. Tag mig